God morgon. Den var lång. Nu ska jag försöka ta mig upp ur sängen. Och fixa kaffe. Och sen så ska jag och Elena gå ut på en vandring. Så vi såg en fyr här borta förut. Eller vi har hört att det finns en fyr och vi tyckte att vi såg den på drönaren. Så vi tänkte gå på en hike. Och vi har ingen aning om hur många timmar den kommer bli eller minuter. Men det kommer bli jättemysigt. Så nu kör vi. Well, if you need any new furniture, you can just go in here and free shop. This house is beautiful though. Wow. Can we buy this house? So this must have been like really beautiful garden. I want it. Like literally I want it. Look at it. Det här måste man ju kunna få köpa, tänker jag. Alltså kolla på det. Like, huh? Speaking Swedish. Huh? Alltså det är så jävla vackert. Look in here. It says something on the wall. The Costa de Mallorca. Yeah. Many bathrooms in here. Oh, there's no roof. Oh yeah. Or like a... Can you imagine? Like seriously, look at it. I'm deadly serious saying that I want it. Is that your little market stand? What are you offering today? And today, this is the most expensive thing I'm gonna sell today. A beautiful golden frame. It's actually quite It's actually kind of nice. It is actually really nice. Is there anything you can do with it in the bus? No, but I could give it to my dad. He could put it It's his birthday today. Dad, happy birthday! But I think what is even weirder is this fresh bag of like... the fresh bag of mushrooms next to it. But I love the frame. Oh, I do. I want it. Yeah, take it. I'm in full support of taking this home. Yeah? Totally. This is a one-time offer. Take it or leave it. I'm gonna take it. You gonna take it? Let's do it. Shall we? I want it. You want a bag of mushrooms too? No, you can have them. I take the frame, you take the mushroom, you know? You know? I never stole anything before, actually. I've been a good girl in my life. This is not stealing, this is finding. I like it. Just a normal hike. Så ser du stoppar där. I don't know if someone lives there. I think we have to run. Run.
hope there's no cars coming. Because then they're gonna ask why I'm walking with an empty frame. I'm just gonna tell them I bought it on Marketplace. We actually couldn't find our way down in the forest again, so we're taking the road back. Hopefully we will get to the vans eventually. Ja, made it. Tillbaka hemma med en dag. Men alltså, hur snygg är den inte? Snacka om vintage. Den är så cool. Okej, så nu ska vi försöka lämna den här fantastiska... jag såg inte så mycket där, men den här fantastiska platsen i alla fall. Ni har ju sett den. Min ram är med här, den ligger vid min tvätt. Och nu ska vi försöka ta oss ner på den här bumpy road. Och nu har ju hon kört upp och ner här några gånger, så att jag ska köra efter henne. Men in case of att någon av oss fastnar så ska vi åka ner samtidigt. Och sen typ när vi närmar oss Palma så kommer jag fortsätta ner mot Palma. Och hon kommer fortsätta uppåt, för hon ska norrut. Så att ja, nu kör vi. Ska vi lycka till på de här vägarna, alltså, för det här är kaos. Det här är den värsta vägen upp jag någonsin har kört, tror jag. Det var en annan bil som kom nu när vi var ute och gick, och de fick sätta ut de här vad heter det, klossarna, alltså nivåklossarna som man kan köra upp och parkera på. Så vi liksom lägga ut dem för att så kunna köra upp och ner. Alltså helt sjukt. Men ja, det här blir spännande, så att nu kör vi. Tremendous dreams, always playing king and queen. We had set our minds to leave, face the world on wheels, cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris, take a swim in salty water, drinking stars and holy sun. And then we cross America. Jag ska ta den här kära ramen och ställa upp pappas bra. When I close my eyes, I see how we all were tripping with beliefs. Ooh, and our hearts were young and free. Vad tycker du om min ram? Den är ramaktig. Titta så snygg. Den passar jättebra här inne tycker jag. Nej, fy. Vadå fin? Nu får jag ha dem med själva. Den är jättefin. Morgon. Nu så alltså det har varit en sån intensiv familjevecka, vilket på ett sätt har varit väldigt skönt eftersom att Andreas har åkt, så slipper jag liksom
känna mig helt ensam. Så mamma har faktiskt varit här bara i några få dagar. Vi har varit ute och käkat, haft det jättemysigt. Pappa har åkt nu ja, jag vet, pappa kommer ju tillbaka snart, så han blir inte borta så länge. Han åker ju fram och tillbaka hela tiden. Men nu har jag i alla fall varit nere i pappas förråd nu på morgonen. Och väl nere i förrådet så... jag trodde ju inte att jag skulle ha så här mycket grejer i alla fall. Alltså... Jag tänkte att jag hade 2 väskor. Hela den här ryggsäcken är min. Den rullväskan är min. Den rullväskan är min. Den rullväskan är min. Full med grejer. Jag har inte ens kommit halvvägs i den här. Men det blev bra. Jag slängde en hel del. Lite saker fick åka med in i vanen. Och en väska är kvar där. Typ ifall att jag åker på en weekend någon gång. Och en väska står packad och redo för att kunna åka tillbaka till Sverige när mamma eller pappa är nere och kan ta med sig en extra väska liksom. Så det är i alla fall packat och klart. Jag har varit på gymmet, alltså jag betalar 45 euro för 2 veckors gymkort här, det är helt sjukt. Men jag tänker nu i alla fall att eftersom att jag har tillgång till pappas förråd nu och speciellt nu när han inte är här, så tänker jag att nu kan jag hitta ett gym som är lite längre bort, för nu kan jag faktiskt låna en cykel i hans förråd. För att inne i stan så finns det ju fler gym, men ja, nu blev den här motorcykeln lite saknad helt plötsligt för att ta sig runt. Men säg inte det till Andreas, för då blir han jättekaxig. Vad har jag gjort med? Gud, jag har tvättat så mycket, både mina och Andreas kläder. Det blev typ 4-5 maskiner tror jag. Och nu så ska jag i alla fall iväg till en camping. Elena är redan där. Hon åkte i morse och jag tycker fortfarande att det är imorgon. Jag sa i och för sig god morgon. Så hon är redan där och vi ska ha liksom en riktig sån här städningsdag och rensa, så att vi behöver liksom stå där vi verkligen bara kan sprida ut oss. Så det ska bli jätteskönt och jättemysigt faktiskt. Och mina batterier behöver få bli inkopplade på el, för de är jättedåliga. Jag vet inte varför. Så att jag ska se vad som händer där också, om jag kopplar in dem på el och om det funkar. Så att då åker vi helt enkelt. Perfect, cool. Yeah, see you. Oj, den här! It's a horse here! Men kameran dog ju självklart när jag höll på här och rodda, och det såg inte jag. Men okej, här är en update. Jag älskar att det är liksom tvätt överallt. Det enda grejen som det här ska slängas, vilket är helt magiskt. Typ silvertejpen också kanske. Och en invoice också kanske. Så, det ska slängas. Det enda är att min suppbräda typ aldrig får plats någonstans. Men i alla fall bra. Här har jag liksom stuvat in saker precis överallt. Här börjar bli tomt. Jag har roddat där inne. Men kolla här. Alltså kolla här. Det är helt tomt där inne. Så nu har jag plats för att köpa mer saker. Hur fantastiskt är inte det? Jag har ingen aning om vad jag ska göra av den här bollen bara. Ja.
det är i alla fall magiskt. Nu ska jag byta lakan och göra lite såna här grejer. Men jag älskar att det börjar bli tomt. Kolla vad dåliga klistermärken. Mina flaggor. Så det här stället är så mysigt. Det är verkligen, alltså folk bor ju här. Där så borta står liksom en lastbil som de har byggt om. Det är hur mysigt som helst. Det här är en mysig camping. Someone trying to steal your food? Look at him. Don't. Nu är alla nödvändigheter snart klara. Det har tvättats, det har tömts toa, det har fyllts vatten och nu kom solen ut, så nu tänkte vi att vi skulle ta oss ner till stranden. Här är campingens väktare. Visst? Oh, that's good. Det är som ett stort lejon. Refilling water. You look a bit hangover. No, just joking. Just joking. Alltså vi hamnade ju liksom på en Halloweenfest igår här på campingen som var neverending story. Och så kom de nu och bara rapido tyckte vi försvann jättefort från festen igår. You completely understand what I'm saying, right? Smörrebröd. Yeah, smörrebröd. I'm gonna keep up with the Swedish lesson. But no, we're gonna go to the beach. We are. Yes, beach time, some hangover beach time, and then we're gonna work later. Yes, we are. Kolla hur taggad hon är för att jobba. Det är ändå fortfarande sol där jag sitter, men alltså det var världens blixt där borta. Det ser helt sjukt ut. Alltså, ni har ingen aning om vilket jävla skitväder det blev. Det här är inte från regnet faktiskt, det här är faktiskt från duschen. Jag har varit och tränat. Men riktigt skitväder. Och det var så roligt för innan allt det här liksom, när vi satt på stranden och tog en kaffe idag, så kommer polisen som kom förut och bara så, har du inte flyttat på dig? Du står fortfarande på samma plats. Jag bara, nej, jag har varit på campingar, jag har varit i bergen och jag har varit det. Han bara, okej, ja. Men så var det så roligt, så började han fråga om Andreas har varit motorcykeln igen. Han kommer tillbaka, att han har haft motorcyklar innan. Så att, ja, Andreas, jag tror du behöver komma tillbaka för polisen verkar sakna dig och din motorcykel. Men nu ska jag i alla fall ha en mysig filmkväll ikväll. För att, som ni hör kanske så regnar det. Men det är i alla fall lite mysigt. Och det som är så häftigt när man har sett nu när det har varit lite stormigt. För november är alltid lite stormigt på Mallorca.
det är att alla surfers kommer ju liksom efteråt. Så du vet, de surfar ju hejvilt och det är så mysigt. Det är så fantastiska solnedgångar efter det. Och även om jag inte gillar kyla så tycker jag ändå att den här tiden är lite häftig på Mallorca. För som ni vet så har jag ju som sagt bott här. Och jag tänkte bara att jag skulle dela lite om det. För det är ju faktiskt en story som många av er inte vet. Men jag flyttade hit för... Ja, vad blir det nu? Ungefär 1 år innan covid kom, ungefär. Då packade jag ihop allt jag hade i 4 stora resväskor och flyttade ner hit till Mallorca. Hyrde ut min lägenhet i Stockholm. Och hyrde en fantastisk lägenhet här nere. Alltså den här delen alltså som är utav Portixol, som är utanför Palma, som är alltså den här strandpromenaden. Det finns liksom små stränder överallt. Min lägenhet var absolut ingenting att hurra för, men takterrassen, den var guld värd kan jag säga. Och man bara såg ut över liksom hamnen, man såg över till Palma-katedralen, man såg ner, det var precis ovanför stranden och så här local cafés. Så himla mysigt och någonting som jag verkligen tyckte om. Och ett ställe och nära till gym och nära till allting liksom. Så den här strandpromenaden även på natten, alltså den är upplyst, det är så mysigt att bara få gå runt här. Så att det här är en plats som jag älskar. Och sen så Mallorca som ö är ju också helt fantastiskt. Alltså folk kommer ju hit för att vandra, för att cykla, för att dyka, för att flyga. Men också äta god mat och absolut alltså Mallorca har haft lite rykte, dels gammal pensionärsö men också bara galen fest. Men det är framförallt ner mot Magaluf som de ändå håller på att bygga om. Men det är verkligen en aktiv ö, alltså det är så mycket mer än så. Du har allt ifrån långa stränder till små gömda stränder och klipper till alltså de här små spanska byarna till turistdelarna. Alltså du har allt på den här ön och det älskar jag. Jag kan tycka att det är lite för mycket svenskar ibland. Men annars så tycker jag, det är inte bara jag som älskar det, så det är helt förståeligt. Så det här är verkligen en ö som jag trivs så otroligt bra på. Och det känns jättebra att få vara hemma här nu. Och vår plan är att vi ska vara här till efter nyår i alla fall. Och sen så kommer vi börja röra oss vidare mot Ibiza. Och sen Valencia. Och sen så köra ner mot Marbella-hållet och södraste Spanien efter det. Så att ja, det känns jättebra. Och som sagt, nu ska jag njuta av den här regniga kvällen. Och så ses vi nästa vecka. Hej då!